Hej vänner, välkomna tillbaka. Vi har nu under december hittills haft enormt mycket energi som kommit in till vår jord och till oss som individer. Väldigt mycket högfrekvent ljus som kommer in. Och det, en del av det kan vi ta till oss och ta upp och integrera i vår fysiska form, och annat passerar oss bara. Men inflödet är jättestort och det ökar hela tiden efterhand som både Gaia och vi kan ta emot mer och mer och använda mer och mer av det högfrekventa ljuset. Det innebär några saker. Det innebär dels att ju mer ljus vi håller, och det börjar vi märka nu, vi är 16 dagar in i december. Och som sagt, energin blir hela tiden starkare och starkare och mer högfrekventa. Eller sagt, mer och mer högfrekvent ljus kommer in. Ett sätt som det påverkar oss och kommer att påverka ännu mer nu fortsättningsvis in i december är att vi blir mer och mer okänsliga för det som händer omkring oss. Ju mer ljus vi integrerar i oss själva, desto mindre påverkbara blir vi av vad som händer, eller för vad som händer utanför oss i världen omkring oss. Så hur man upplever det kan vara att trots att man ser att de flesta människor tycker att allting är kaos och tycker det är jättehemskt och blir förfärade för allt som det pratas om och som beskrivs vad som ska hända och vad som kommer att hända och hur hemskt allting är. Trots att man ser allt det så upplever man att det påverkar inte mig. Därför att jag vet att det kommer att bli bra. Jag vet att detta är bara tillfälligt. Jag vet att 99% av allting som prånglas ut nu är bara lögner och manipulation och rökridå. Och jag behöver liksom inte bekymra mig om det. Den effekten har ljuset. Bland annat, den har många fler effekter. Men den har den effekten att den mörka sidan nu, de kan slänga ut nästan vad som helst mot oss. Och de av oss som har integrerat mest ljus, vi tittar och säger, jaha, så ni håller på fortfarande, okej då. Men jag bryr mig inte. Ur ett annat perspektiv så är det naturligtvis väldigt, väldigt tragiskt och jobbigt och svårt för alla de som fortfarande bryr sig och som fortfarande tror det här i verkligheten. Men som sagt, alla följer sin livsväg och sin tidslinje, så det är ingenting i det som är fel. Men en bonus som vi har som redan har integrerat mycket ljus, det är att vi inte påverkas så mycket av det mörka som händer längre. En annan effekt av det är att vi processar supermycket av våra gamla energiblockeringar, minnen, trauman, allting sånt som kan finnas kvar i vår fysiska kropp och i vår ljuskropp. Allt det processar vi i superhastighet nu. Och vi gör det framförallt nattetid, vilket vi ska vara tacksamma för då slipper vi att uppleva det hela, alltså alla de här känslorna i en dagtid. Men att vi gör det nattetid innebär att det är väldigt, väldigt vanligt att trots att man känner sig dagtid, kanske känner sig 5D hög, känner sig liksom lite grann som man flyter ovanpå, att allt är fint och lite rosa molnkänsla. Så på morgonen när man vaknar så är det väldigt vanligt att man vaknar i en riktig känslomässig svacka. Känslor av misströstan, hopplöshet, av att inte orka mer, av att allt är dåligt och det förmodligen inte blir bättre. Den typen av känslor. Och det är alltså en effekt av det processandet som man har gjort under natten. Så ju snabbare man kan släppa det och inse just att okej, detta handlar inte om hur min dag ska bli, utan detta handlar om vad jag har jobbat med under natten. Skitbra att jag gjorde det under natten, för då kan jag ägna mig åt roliga saker under dagen. Det kan ta allt från någon minut till några timmar innan man liksom kan lägga av den ryggsäcken för dagen. Men vetskapen om att det är just det känslomässiga kvardröjande känslor efter det man har gått igenom och upplevt under natten när man har processat. Är man medveten om det så blir det också lättare att inte ta det med sig in i dagen längre än nödvändigt. Och
En sak till om ljuset som jag vill säga är att det är fortfarande så att majoriteten av mänskligheten har inte vaknat. Det är många, många, många fler som har vaknat nu än vad det var i början av året. Och det ökar ständigt. Det är, jag skulle gissa på att det är en exponentiell kurva, så den är ständigt uppåtgående. Men trots det så har majoriteten fortfarande inte vaknat. Och det, tänker man i de termerna så kan man ju tänka lite kanske som att okej, vi är en del som håller ljuset, men de är så många fler som håller mörkret, håller de mörka energierna, som är rädda och som tror på det här mörka paradigmet som har styrt vår värld så länge, som fortfarande tror på att det är det som är det rätta och det sanna, och det är de man ska lita på. Och då kan man kanske som ljusbärare känna sig lite nedslagen och tycka att vi är så få. Men det fina är här att ljuset är oändligt mycket kraftfullare än mörkret. Så att även om vi är väldigt, väldigt mycket färre fortfarande, så är vårt ljus så väldigt, väldigt mycket starkare. Att vårt ljus trumfar ändå deras mörker, trots att de är så många fler. Så ljuset kommer att segra. Ljuset har ur ett högre perspektiv redan segrat. Vi bara går igenom de fysiska verkningarna av det här nere nu. Men det är ingen risk att ljuset ska misslyckas med uppstigningen, att ljuset inte ska vara tillräckligt, att mörkret ska segra. Det finns ingen risk för det överhuvudtaget. Vi är på väg. Vi har påbörjat uppstigningen. Gaia är redan förankrad i 5D. Men mänskliga kollektivet är på väg och ingenting kan ändra på det. Det finns ingen back. Vi kan inte gå tillbaka. Vi kan inte komma neråt igen i frekvenserna. Vi kan bara komma uppåt. Så det är bara en fråga om hur lång tid det tar och hur snabbt människor kan och är redo att börja se sig själva och världen och livet ur ett annat perspektiv, ur ett mer högfrekvent perspektiv. Så att vi håller ljuset, att vi är få som gör det, det räcker. Det räcker mer än väl. Det är klart att det är bättre ju fler som gör det, men vi är tillräckligt många för att det ska fortsätta framåt i rätt riktning, framåt och uppåt. Så jag hoppas att ni har en fortsatt bra onsdag. Så ses vi snart igen. Hej!